en chans möjligtvis kanske. Ja, kanske. Men för många spelare så kan ju faktiskt spel verka ganska svåra att ta sig in i. Så, hur blir man riktigt riktigt? Hur blir man mästare som Caliber? Man ska egentligen trycka in någonting som är tjockare där. Vad ska vi hitta på det då? Är ni igenom snart? Nej, nej. Vad roligt. Nu är det här röret liksom... Tått länge. Till ände. Ja. Ja. Sönder. Vilken otur. Upps. Inte långt borta. Lite bättre rundhet och sen så böjer jag ut lite grann där. Vi vill att den ska gå i så bra som möjligt. The sunlight hurts my eyes.